Okej tjejer, jag filmade precis det här. Jag kommer inte med för jag har inte tillräckligt mycket utrymme. Jag försöker göra det igen. Kanske inte lika sansat denna gången. Hur som helst. Spackelgubben har vi gjort. Då tar vi sopa upp bak. Sopa upp bak. Sopa upp bak. Sopa upp bak. 8 takter. Så ut så här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Därefter kommer dum, dig. Då är det bröstkorg. Fram, ben. Bröstkorg, ben. Bröstkorg, ben. Bröstkorg, ben. Lite Michael-inspirerat eller något. Alltså, dum, dig. Shuffle. Det är på visslingarna som jag kallar det. Lite random när man håller sig på sitt ställe. Sen kommer man tjejer rörelserna igen. Det enda som skiljer är skallljud. Och skallljud tittar alla fram. Så det betyder att man kan inte ha huvudet fram från början. För då har man ingenstans att vända det. Så eller om man har ryggen till Ni är med? På nästa kommer ett raketljud. Gör vi så alla tar upp armarna så här på raketljudet. Alltså, tjejer och rörelser, det är helt som ni vill. Det enda ni är med på huvudet på och okej? Bra. Efter det kommer klippeskrätt, klippelman, Anders vill rappa. Då sopar vi golvet. Den ser ut så här. Sop. Alltså man tar upp benet när armarna går ner. Vi har 8 stycken sådana. Jag tänker även där att vi kanske byter rader igen. Dum. 8 stycken, vi börjar rätt lågt, sen kan man gå upp lite successivt. När man kommer till sin nya rad, vi gör det enkelt liksom med raderna, så är det bam. Lite crumping-aktigt, fast ännu inte. Ut, upp, böj. Bam. Här sänker vi kroppen och tar upp benet, ungefär som en sån här locking position. Bam. Så vi öppnar upp benet här på sista. Sen tar vi fram benet, lutar oss fram, tar händerna så här i magen och drar upp. Alltså, fram med händerna och drar upp och drar tyngden bak. Benet ser ut så. Gör vi igen. Fram och upp. Sen tar vi fram, ut, dit. Så benen går här. Igen. Boom, ha. Boom, ha. Boom, ha. Sen slår vi ha. Alltså, ner, över. Ser ut så här. Boom, ha. Boom, ha. Över.